SBB har rasat de senaste åren, men det har även Kåren Properties gjort och och typ enda fastighetsbolag här i Sverige. Men varför? Här förklarar jag. Säg att vi vill starta ett fastighetsbolag. Vi har 10 miljoner i fickan och den här lägenheten kostar 10 miljoner att köpa. Vi använder enklare siffror. så här ser det inte ut i verkligheten. Men hyran vi får in är en miljon netto varje år. Då kan vi göra så att vi köper den här lägenheten, får vår hyra ett år. Nästa år får vi en till miljon. Och Efter tio år så har vi fått in 10 miljoner i hyra och kan köpa vår nästa lägenhet för 10 miljoner. Så här kan man göra, men det finns ett mycket snabbare sätt att växa. Vi tar våra 10 miljoner och sen så sen adderar vi 20 miljoner kronor i lån. Då har vi 30 miljoner kronor att köpa lägenheter för. Vi köper tre stycken. Nu och nu får vi in 3 miljoner istället för en. Och Även om vi måste betala lite ränta på de här lånen så blir det ändå en vinst som kanske är dubbelt så stor än om vi inte hade haft lånen. Men nu kommer Riksbanken med räntesänkningar så vi betalar mycket mindre i ränta, kanske hälften så mycket. Man kan nöja sig med att ah, nu har vi bättre marginaler. Eller ska man tänka så här. Är våra räntekostnader hälften så stora? Då kan vi låna dubbelt så mycket. Istället för 20 miljoner i lån då lånar vi 40 miljoner Vi får två lägenheter till. och Istället för 3 miljoner i hyra får vi nog 5 miljoner i hyra. Och även om räntekostnaderna blir lite högre är vår vinst rekordstor. Vad kan gå fel? och Bara en påminnelse. Bara en av de här lägenheterna har vi finansierat själva. De andra är på lån. Så vi köper för fullt, vi lånar för fullt men nu börjar lägenheten ta slut. och köpa upp. Vad gör vi då? Ja, men de här lägenheterna blir dyrare för att alla vill köpa upp dem. Då blir den här kanske två miljoner dyrare. och det blir de andra också. Plötsligt så får vi också värdeökningar som gör att vår vinst rusar. Kom bara ihåg att Värdeökningar är bara teoretiskt, även om det räknas in som vinsten. i Vinsten är rekordstora. Fastighetsbolagen går som tåget. Vad kan sätta stopp för detta? Vi går tillbaka till vårt ursprungsexempel. Vi vill köpa en ny lägenhet igen, men nu finns de inte att köpa för 10 miljoner längre. De kanske är dubbelt så dyra, 20 miljoner. Hyran däremot, den är inte dubbelt så stor, men ändå växt lite grann. Men eftersom räntan är så låg så gör det inget. Det är fortfarande lönsamt med den här lägenheten, och vi gör en liten vinst. Men så plötsligt, för lite mer än ett år sedan, börjar Riksbanken höja räntan kraftigt. Räntekostnaderna kunde liksom tredubblas plötsligt och vinsten vändes till förlust. Okej, Nu börjar vi göra förlust, men åtminstone borde vi kunna sälja vår lägenhet och i alla fall betala våra lån. och liksom bara avbryta det här. Nej, nu har också priset på lägenheterna minskat. Så vad innebär det här? Nu kanske vi riskerar att inte ens kunna betala tillbaka bara lånet om vi säljer fastigheten. för nuvarande priserna. Och Det är jättefarligt i kombination med att vi knappt kan ha de här lägenheterna kvar till lönsamhet. Då är det kurslagt i aktien. Och Eftersom typ alla fastighetsbolag lånade aggressivt påhejades att låna mer och mer för att köpa fastigheter när det var så låg ränta, de har ju straffats jättehårt. Men några gjorde faktiskt inte detta. Till exempel Huvudstaden, som faktiskt på tre års sikt har varit en vinnare utan att vi ens räknar med utdelningar. Och det här Företaget drivs av Fredrik Lundberg, som var restriktiv med att ta lån. Vad vi lärt oss? Massiva fastighetsköp för lånade pengar var kanske inte en jättebra idé sen när räntan väl gick upp. Men vissa gick mot strömmen, var lugna när andra var hetsiga. Och det lärde sig mycket bättre. Större och se hur fastighetsaktier kommer gå framöver. Följ oss i Sverige Nordnet börsen.